arkeologiska antikviteternas antikviteter. Den här förstår ni, kommer från romarrikets glansdagar, 2000 år. år. Uppe här hade man ett motiv. och Det kunde antingen vara ett mytologiskt motiv, en vardagsscen eller kanske med lite inslag av snusk. Snusk? Ja, porrigt lite. lite porrigt. Redan ja. på den tiden. <laughs> ja. Och hur använder man då den, här, tror ni? Här i häller man oljan. Här lade man en veke som sög upp oljan, och så tände man på. arkeologiska 2000 år, Roms glansdagar.